Det finns ju en del som har kameror på börsen också. If clear, have it on. Open action. Perfect. Stand by. Stand by. If finished, unload and show clear. Are you ready? Stand by. Unload and show clear. Are you ready? Stand by. Han var väldigt nära, men det är ju inget märke där. Nej. Nej, du är så bra som du gör. Kroppsigt. Tack. Verkligen. Det är bara nya tröjor som måste vara mer i leran.